Ja, det är ju väldigt speciellt att ta emot ett pris från Freddy som inte är med oss längre. Så att det är ju liksom, det var klart det känns bra, men det är ju väldigt speciell känsla att komma upp så här. Var det känslosamt? Ja, det blev, jag trodde inte det. Jag har ju vant mig vid det hela, nu det är ju liksom ett halvår sedan minst. Men det blev faktiskt det trodde jag inte. Jag trodde jag var, men ja. Det blev det. När man stod där så kände jag, ja jävlar. Mm. Och så kände jag att folk kände också, ja jävlar, just det. Han. Vad tänkte ni då? Att det var fint. Ja. Jag var inte heller beredd på det, att folk skulle liksom vara med så mycket som de var. Så det var ju väldigt rörande, tycker jag. Mm. Ja, men det var fint. Vad tyckte ni om den här fina hyllningen då som de gjorde? Ja, i början menar jag, walk. Ja, det var ju jättekul. Det var jättefint, verkligen. Ja, det var jättefint, väldigt fint. Vi har precis spelat en, vi gjorde ju 3 spelningar med Freddy då, och då körde vi den som sista låt då. Freddy och Amanda sjöng då. Vad kände ni när ni lyssnade på den låten då? Ja, men det är ju nostalgiskt klart, och det är en fin låt som har funnits länge, men ja, det var ju, ja, så, jag tänkte, har ni kört om låten, då får väl Freddy inget pris, men då fick han ett pris, det var ju kul.